Det är mitt råd. Bromsningen är svårast av alltihop. Ja. Ja. Slalombanan på slutet, påminnelse. Den är tuff. Mm, tajt. Tajta på. Och sen de där jävla konerna som ligger ner. Det... Man går gärna lite för tätt i och med att de ligger ner. Så touchar man i och så virvlar den till. Mm. Så ryker 10 sekunder. Mm. Så tar det med marginal. Yes. Men ändå upp med blicken, planerad körning. Förra efternamn. Trued Jörgen. Jörgen Trued. Lycka till. Bil nummer 2. Jörgen Trued. 5, 4, 3, 2, 1. Kör! Så har du inte nu lite sent? Vad heter du? Truved Jörgen. Tid. Truved. 3:06. Inga koner i... Nej, inga koner. 30.